Ny DNA-teknik kan leda till att fler brott klaras upp, där rapporterar Sveriges Radio. Det handlar om en programvara som Nationellt forensiskt centrum började använda i maj och som kan hantera komplexa DNA-resultat av spår som till exempel har blivit nersmutsade. NFC ser en fördubbling av antalet användbara resultat efter att ha utvärderat de 50 första fallen.